När Kristianopel återuppbyggdes på initiativ av kung Kristian IV, efter att staden och kyrkan 1611 blivit skövlad och bränd av svenska trupper uppfördes den kyrka som nu står framför oss. Man kan tycka att kyrkan är felbyggd, vinklarna stämmer inte och byggnaden är inte strikt fyrkantig utan något förskjuten med långsidorna parallella, vilket vi kan se ganska tydligt på denna bild. Anledningen är att man vid bygget anpassade kyrkobyggnaden till den dåvarande stadsplanen. Byggarbetet som påbörjades 1618 leddes av Olof Madsen. Man lät hämta kalk och gråsten från Öland och tegel från Nättraby för bygget och trots att den ännu inte var färdigbyggd togs kyrkan i bruk 1624. Idag är Heliga Trefaldighets kyrka den enda byggnad som står kvar från tiden då Kristianopel var stad. Det första som kanske fångar vår blick när vi träder in i kyrkan är träden på korväggen som målades på 1830-talet av byggmästaren Johan Eneberg. Trädet till höger bär Blekinge vapen och det till vänster Oskar den förstes skrönta namnskiffer. Kungastolen till vänster i koret är från 1635 och är försett med kung Christian fjärdes namnskriffer. Det var Erik Krabbe som var landshövding i Kristianopel som på kungens uppdrag lät bygga stolen. Under svenska kungas Erik har stolen, snarare väggen bakom stolen i modern tid även fått Gustav VI Adolfs och Carl XVI Gustavs signaturer. Intill kungastolen, vid sidan om korfönstret hänger ett porträtt av H Jakob Ravn som var kyrkans första präst mellan åren 1620 och 1638. Hans gravsten finns i korgolvet framför porträttet. Och under det epitafium, alltså det begravningsvapen som hänger på norra väggen ligger Gustav Wilhelm von Gärten. Han föddes i Narva 1675 och blev kommandör och amiral innan han avled i Karlskrona 1754. Även hans gravsten finns i golvet invid kungastolen. Kyrkan var till en början indelad i tre avdelningar, åtskilda med skrank som man kunde se över. Skranket till höger om predikstolen är ett minne av dessa. Och predikstolen av är också från 1600-talet, möjligen utförd av samma mästare som gjort altaruppsättningen. I predikstolens nischer finns bland annat träskulpturer av de fyra evangelisterna med sina respektive attribut. Under Baldakine, som med från senare delen av 1700-talet finns vad som ska föreställa en pelikan som föder sina ungar med sitt eget blod. Detta var en tidig Kristus-symbol. Dopfunten av grön marmor och Ölandskalksten var en gåva på 1600-talet av den dåvarande landshövdingen i Kristianopel, Henrik Gyldenstierne. Och till höger om dopfunten hänger en oljemålning föreställande två flickor. Lisa, död fyra månader gammal 1750 och Lisas syster Anna, född två år senare och död vid 16 månaders ålder. Invid på södra korvägen hänger det så kallade Granatenlodska vapnet, som tillhört Anders Granatenlod major och kommendant i Kristianopel under andra halvan av 1600-talet. Här i kyrkan finns en ljuskrona som en gång hängt i Sankt Petri kyrka i Avaskär en kyrka som var föregångare till kyrkan här i Kristianopel och två av de gravstenar som finns i kyrkans gångar är från medeltiden och har troligen en gång legat på Avaskärs kyrkogård. Här i kyrkan finns både ett så kallat kyrkskepp och ett votivskepp. Att det hänger skeppsmodeller i kyrkor speciellt utmed kusterna är inte alls ovanligt. När någon sjöman som varit ombord på ett fartyg som råkat illa ut och klarat sig gjordes oftast en modell av skeppet som sedan skänktes till hembygdens kyrka som en tack till Gud för att man överlevt. Dessa skepp kallades votivskepp. Till skillnad från votivskeppen utfördes det så kallade kyrkskeppen som ren prydnad. Skeppet som hänger i portalen till södra korsarmen är just ett så kallat kyrkskepp skapat 1963 av Carl Olausson i Torhamn. Votivskeppet som vi finner vid den norra ingången föreställer linjeskeppet konung Gustav III som i original byggdes 1777 på Karlskrona örlogsvarv efter Fredrik Henrik af Chapmans ritningar. Votivskeppet skänktes till kyrkan i slutet av 1970-talet. 1647 omnämns att kyrkan har ett orgelverk men detta föddes senare på kunglig gård till en då nyanlagda Karlskrona stadskyrka, Hedvig Eleonora. Den nuvarande orgen invigdes i december 1979 och byggdes av orgelfirman Olof Hammarberg i Västra Frölunda.